gula serieledarna i Gävle. Är dags att dra igång. Och ganska enkelt för den unge keepern. Här ytar då istället för Friman som lyfter ner styrning och returen. Det är nära att Greg Scott får tag i. Några starka chanser för hemmalaget. Greg Scott, Johannesson med yta. Söker ett inspel och kommer i andra vågen. Ljungkrans via en Skellefteå-klubba. Bodas och rörelsen här för Forsfjäll i nästa läge. Över för Möller. In med trafik, flyttar in och Lindbäck klarar. Och detta faktiskt, Johannesson har med sig alternativ. Johannesson sätter fram spelet och så får han inte tag i den där Ljungkrans. Alltså involverad han är Samuel Johannesson. Och här har Ljungkrans igen och nästa läge. Hellig mot två, tre gånger om. Pucken fortfarande lös undan. Det är Niklas Friman. Sandberg hugg nu för att... En första chans och då kommer det 1-0 och för sjunde hemmamatchen i rad får Brynäs se motståndarna göra 1-0. Rickard Hugger som hittar rätt. Om Scotts kedja var en drivande för Brynäs så var den här det verkligen för Skellefteå. Och Brynäs skapar den här chansen och Hellnemo klarar när Kindvall testar. Dryga kvarten spelad fyra senaste matcherna utan att ha tittat rätt. Johannesson för Larsson, Johannesson igen. Timmarsson finns på vänster sida, mycket yta, spelar över igen för Larsson. Centralt finns möjlighet och där kommer 1-1! Greg Scott snappar upp en retur. Får passningen också nu, Möller skottsugen borta till vänster. Nersticket istället, här finns yta då och en väldigt svår passning. Eller om den styrs där från Jonsson som sen nyper till direkt. Möller med yta, spelar fint och då skjuter Lindholm på första stolpen. Andra läget kommer 2-1 när Oskar Nilsson avslutar direkt på den där returen. En av två målskyttar för Skellefteå i matchen. Chansen för serieledarna att rycka. Här var det stängt. Och Larsson vinner loss pucken, precis det där Robert Olsson inte ville se och det Brynäs lyckats med. Då finns styrningen där framför. Hellnemo klarar det där och precis det där som Brynäs gör bra. När de håller sig kvar i anfallszon via Larsson, Greg Scott framför målburen. Missad passning av Larsson, minns ändå loss av Rudin när returen för Timashov lyfter ner. Greg Scott vänder runt, han mycket tid, söker en passning och så undan för Skellefteå. Avlasta. Och fint spel här då för Sundsvik och den paraden sen av Lindbäck håller hög klass. Kvist upp i backläge. Bertilsson skjuter högt, returen lös. Eklind där och hugger med Skellefteå under där. Och skottäckning nummer två av Skellefteå. Nästa läge och det är kvitterat! Till slut ringer det i Gävle. Finländaren mot Alexander Hellnemo. Och Brynäs vinner, andra raka. Och för andra gången den här säsongen så får Skellefteå åka från Gävle som förlorare. För Lindbäck Björninen är Brynäs straffhjältar den här kvällen.